kalvträsk-tv when there are no other alternatives. Ja, jag skulle liksom bara ro hem efter en ganska trevlig småjädskväll och så kom det en ganska så svettig gris här, jag vet inte jag. So take a look at me now. Ja. Om man får några bitmärken vi ser här, eller är det bara lite allmänt slitage, kan man fråga sig. Tafsen ser väl ganska stängd ut. Käften ser väl ganska stängd ut. Däremot är det inte så varmt. Damn you son, don't go away. Come to me tonight. I gotta need you. Nu är det ganska mycket sång och ganska lite verkstad. Jag ska tolka där som att den här är ganska mager. Det känns som det. Ja, men en ganska hyfsad analys. 5,44, 96 cm lång och 35 cm i omkrets. Några centimeter till i omkrets så här har den nog klättrat över 6 kilo sträcket. Men det här duger bra också. Betar av kilosnivåerna här nu. Okej, nu är det spänningen som infinner sig när man startar kameran innan man ens har fått en skymt av vad man har på kroken. Alltså det där är samma som igår. Det är inget tvivel om det. Det är samma jädda som igår. Vad i helvete. Vad i helvete. Men så jävligt. Känn mycket väl igen den där Gorbachev-fläcken på ryggen. Han fick alltså inte nog igår, utan han skulle ha samma wobbler kvällen efter. Ja. Kanske kan få mig lite mer skärpa i alla fall. Och inte verkar vara så mycket tjockare i kvällen. Så det blir väl samma vikt, 5,44. Kan väl Anders Ölund få någonting att bita i vad gäller sina argument att de inte gärna hugger igen när de har gått på en mina. Beteendet är precis likadant som igår. Jag ska inte ställa till några större skandaler, utan det ligger snällt och puttrar i ytan. Ja, i och med att vi är gamla bekanta så är det väl ingen anledning att tjafsa på något längre här. Det är en kort kväll och många jäder måste upp. Så får man inte mer skärp än så här så är det väl inte värt heller. Så over and out så länge, sen får vi se om det återkommer. Ja, den hade ökat ett täckt och i vikt idag till 5,54 och längden ska rätta mig till att det var 98 cm. Jag tror jag var lite osäker, eller ja, glömde lite grann igår om det var 96 eller 98 cm. Men 98 var alltså 35 cm i omkrets och det var första gången jag säger det här till en gädda, men nu vill jag faktiskt inte se dig mer på några dagar. Två gånger inom ett dygn får nog räcka faktiskt. Kalvträsk-tv! When there are no other alternatives.